Tjena tjena kommer och välkommen till ett helt nytt avsnitt av Buzzword på min kanal. Jajamensan, i förra avsnittet körde vi Chernobyl och jag failade med all lösta off-cam. För att ja, det är så man får göra. Och eftersom vi körde Chernobyl i förra avsnittet så kommer vi köra Kina idag och se vad det är för uppdrag. Så om du tycker om det ser, glöm inte att trycka på hela knappen, dela, prenumerera och kika ner i beskrivningen, det finns lite schysst merch. Får inte glömma att du kan bli medlem också om du supportar mig lite extra. Så kör vi igång. Jajamensan, och vi har då Southern China. Och jag har redan läst igenom vad vi ska göra. Vi ska köra en konvoj med massa lastbilar och material till att de ska bygga någon ny bro. Så det vi ska göra idag. Så idag är det lite så här Eurotruck Simulator-inspirerat typ. Nej, men som sagt, i förra avsnittet så körde vi i Chernobyl när vi skulle köra massa folk bara till kärnkraftverket. Och det gick ju åt hvete för att jag var ju så jädra stressad. Men jag märkte att om man kör det här spelet lugnt och metodiskt och faktiskt kör lagligt, då klarar man uppdraget. Så vi ska ge det en chans idag. Och jag har ställt om lite inställningar så jag kan göra saker med ratten och lite sånt där fränt. Även ställt in lite mer FOV så att vi ser lite mer. Så the convoy departs in 90 seconds. Take the pressure and follow it. Okej, okay, så vi startar med ratten nu. Gjorde vi inte förut. Och så kan vi slå ur handbromsen där. Och så drive. Mycket smidigare. Okej, okay, vi ska... Det stod att vi skulle köra en buss med massa material. Ja, jag ska öppna. Men det här är ingen buss med material. Är det inte? Vänta, hur många dörrar har vi? Okej, vi har en dörr. Okej, så det är det vi måste hålla koll på. Nej, det stod att vi skulle köra en buss med massa material. Men det är ju massa hantverkare vi ska köra nu. Så ja, vänta, varför står... Är inte han inne i bussen? Nej. Ska du med, eller? Du är ju knasig. Vissa grejer i det här spelet, alltså. Stänger sig nu, ja. Då ska vi se, då ska vi rulla här. Vi ska se om jag kan slå runt här. Okej, där är alltså konvojen som vi ska åka med. Och den åker nu. Oj, oj. Det stod 90 sekunder. Driver upp. Byta open door. Det gör jag väl inte. Men vad fan, jag stängde ju den. Onödiga misstag. Jajamensan. Men nu ska det gå bra. Om vi hinner ifatt konvojen bara. Jag hamnade väl lite efter det. Bara för att han ville stå i bussen under golvet. Istället för att vara i bussen. Ah, ja. Så nu har jag ställt om lite känsligheter så där så att vi bromsar mycket bättre än vad vi gjorde tidigare. För sist kunde vi typ inte bromsa. Som du ser så nyper vi mycket bättre nu. Och ja, jag har ställt om lite grejer helt enkelt så spelet är lite mer lätthanterligt, som ni ser. Och det gör så att vi kanske kan göra det här lite bättre och lite mer kontrollerat än vad vi har gjort tidigare. Och tidigare har vi haft sån jädra stress, men den enda stressen som jag har i det här avsnittet, det är den här konvojen. Jag vill inte tappa den, för jag tror inte att jag får tappa den. Rust. Rust har vi, men ingen luft. Snackar lite väl mycket idag kanske. Men 300 points är där vi ska ligga över. Så det är där vi satsar på. Det, om vi ger fan i och krocka och grejer, så borde inte det vara någon fara. Och det var jädra gnälliga hantverkare vi hade här i. Det guppar bara, hallå. Fan, vad jag vet, min farsa har varit hantverkare så länge jag kan minnas. Och han är då ingen gnärdspik. Ibland. Jag skojar. Nej, men... Liksom, ja, okej. Okay. Jag kanske håller lite nära, men som sagt, nu har vi bra bromsar. Nu ska inte det här vara några problem. Vi har till och med en kopp kaffe idag. Vilket är helt fantastiskt. Så idag borde det här gå bra. Oj, vad tungt det går. Hallå. Vi tappar ju konvojen. Jag fick det så sekt upp för den här backen? Det var för att jag svängde. Hade efter att den hade det gått mycket bättre. Fett weird. Jag gillar att de är medvetna om att vi ska åka den mest guppiga biten som finns i Kina. Men de bara, nej, nu fick vi gnälla för jävla komfort. Du... Håll käften, säger jag då. Japp. Yep. Så 06:59, det här är en ganska lång väg vi ska köra idag. Men jävlar hur mycket skönare spel har varit när man ändrade foven. När man fick lite mer så här vidvinkel. Man ser lite mer. Och någonting som jag märker i det här spelet. Hastighetsmätaren är helt oviktig. Du kan köra hur fort som helst. Det spelar ingen roll. Du får inga fortkörningsböter eller någon klagomål eller någonting på att du kör fort. Så är det faktiskt. Oj, accelererar lite mycket.
Och får se om vi bara kör det här uppdraget idag eller om det blir Tjernobyl också idag. Det beror helt på hur lång tid det här tar. För i förra videon så körde vi ju Tjernobyl-uppdraget och det tog ju sån jädra tid så det vart ju bara ett. Så, ja. Får se. Enligt spelet så ska det ju ta typ 5 minuter till innan vi är framme. Inte enligt GPSen. Och grejen är ju då att vi kommer inte att spela in länge alls när vi är framme. Så det kommer nog bli Tjernobyl också. Och jag håller oss över 300 poäng. Så peppar, peppar, ta i trä. Det här går bra. Vi fick inte guld på förra, trots allt. Även fast jag tog det försiktigt och körde som man skulle göra. Så vart det fortfarande inte guld. Tyvärr. Men vi fick ju liksom... Ja, vi klarade av banan. Det är väl huvudsaken. Så nu får guld, silver eller brons. Det är ju egentligen en världslig sak. Okej, så det är här de ska bygga bron. Vid vattenfallet. I guess. Fortfarande hosta kvar ifrån. Jävla coviden. Okej, så alltså enligt tiden och sånt så ska vi inte vara här förrän om 5 minuter eller 4 minuter. Okej, vi ska plocka upp mer folk här. I guess. Så, lägg i handbromsen ska jag göra. Den knappen. Jag har satt den lite fel, jag hade gärna velat haft den på en annan knapp. Men det funkar i alla fall. Alltså, är det halt? You're not required, okej. Easy mission. Inga problem. Guldmedalj borde vi få. Jag tror det stod att 300 var guld. Och i nästa lås vi upp massa gardiner. Jag vet inte hur använder man det här. Går det ens att använda dem? Jag har inte hittat något här verkstadsgrej. Finns det mer uppdrag i Kina? Ja, precis. För uppdraget som är i Tjernobyl verkar vara lite halvlovigt. Today is a very hot spring day. We need to drive along the road of the Pripyat bus station to Janov sluta arbeta utanför. Så om ni hör massa traktorer och skit i bakgrunden så är det för att de jobbar utanför. Okej, okay, så vi ska alltså se upp från att motorn ska koka. Vi kommer faila. Garanterat. Nej, men det blir intressant. Se hur man... Så vi ska alltså inte gasa så mycket utan vi ska försöka rulla så mycket som möjligt och vi ska stanna när den blir varm och slå av den och ja. Det här blir jävligt intressant faktiskt. De här meddelandena kan vara lite intressanta att läsa för det är mycket historia i dem. To reduce engine overheating, try to open hood. Switch to free camera. Det måste ju vara den här, okej. Okay. Move it so you can see in front of the bus. Yes. Left alt. Nu är den här öppen. Är det så de menar? I guess so. Nu startar vi. Yes. Och så är det... så. Okej, vi har tempmätaren där uppe. Hur ska jag kunna... Hur ska jag kunna köra utan att den där kokar? Den kokar ju bara jag tittar på den. Det här kommer inte gå något bra. Och så ska halva Pripyat in i bussen också. Så egentligen, jag kan slå av den nu. Medan folk hoppar in. Är alla inne nu? Yes, då stänger vi dörrarna och så startar vi. Då slår vi ur handbromsen. Oj. Så. Du ska köra runt med luckan öppen. Ja, det här blir intressant. Det här blir ett riktigt mission. Driving. Nej, vilken dörr är det som är upp? Åh! Så vi kommer alltså att kunna köra en bit. Slå av. Och så köra en bit. Slå av. Ja, ja. Så typ vid varje rödljus och sånt kan vi slå av den. Men nu är det grönt, så nu vill vi förbi. Oj, oj. Vi kommer att få slå av nu. Slår vi av den här så får den stå... Eller rulla. Och hur länge... Vi vet inte när tempen har gått ner då. Ja, den rörde sig inte mycket. Men om vi kör upp en jävla fart och så slår vi av den och låter den rulla. Typ så. Men varför har jag öppnat dörrarna för? Jag har inte riktigt lärt mig mina knappar än. Så det här... Vi kommer ju inte komma i tid. Collision with a car. Alltså det här...
Det här var ju ett äventyr i sig alltså. Vi kommer ju inte få poängen som krävs. Det här kommer inte gå bra. Jag kommer vara tvungen att göra om det off-cam. Precis som förra gången vi körde Chernobyl. Slår vi av. Låter den rulla in. Stannar här. Lägger i handbroms. Öppnar dörren. Och nu tänker jag bara öppna fram dörren framöver. Kommer jag göra. På grund av att vi har ju varit failat tidigare. Nu är alla inne. Yes. Stänger vi där. Slår du handbromsen. Och startar. Yes. Så rullar vi iväg. Jag hoppas meningen är att vi ska köra med. Med luckan öppen. Hoppas jag. Det här kommer gå bra. Varför ens brukar man en buss som är så här pass dåligt skick? Kan man fråga sig. Nu ska vi försöka komma upp i en jädra fart och slå av när den börjar närma sig toppen. Eller jävla fart. Vi är uppe i 40 km i timmen, men så. Så låter vi den rulla. Förhoppningsvis kan vi rulla en bit upp för backen i alla fall. Jag ser liksom inte tempmätaren. Jo, där! Ah, ja, nu är det på hälften. Då kan vi trycka på lite. Jag tror jag hittat metoden. Om vi lyckas ta oss upp för den här backen. Kom igen. Stress moment. Så. Jag slår liksom av den nu. Och så kommer det nedförsbacke. Yes! Jajamensan. Då borde vi klara oss ganska långt. Men just tiden liksom. 24, vi ska vara där 25. Det blir tajt. Men nu har vi rull. Nu har vi rull. Och jag kommer inte ihåg, jag läste aldrig vad poängen var vi skulle uppnå för att få guld. Eller för att ens klara banan. Var vi kommer ner. Jag tänker vid 30 km i timmen ungefär så kör vi att vi startar den nu. Försöker vi accelerera upp. Varför står han där och petar näsan? Har du kört av vägen eller vad håller du? Okej, det hade han gjort. Så lite eller? Jag tror det som kan sabba den här körningen är nog det att vi råkade krocka. Och tiden kan förstöra. Och guppelguppväg Alabama. Det var inte fint. Nej, men det är nog den delen att vi råkade krocka som kommer förstöra det mesta av det här. Så öppna bak fram. Tänker jag, för nu är det mycket folk. Och så tittar vi utifrån. Puh. Åh, schysst parkering av taxin då. Snacka om att pallnita bakom mig. Ska ni in eller? Kan stänga bak. Så. Och så ur med handbroms och starta. Vart ska vi nu då? Tack. Den är så seg ibland på att uppdatera om vart vi ska. Okej, 788. Det ser bra ut. It looks fine. Nu har vi militär bakom oss också. Oj, oj. Och grejen, alltså det känns som att vi får köra på den. Jag tror att den här tekniken man ska köra på, att man accelererar upp så långt man hinner och så slår man av. Det är där de är med freewheeling. Jag trodde det var att man bara skulle släppa gasen. Där, nu. Försöka ta ut den här kurvan här. Det här blir intressant. Det här kan gå åt HVT. Oj, oj. Nej, förlorar vi jättemycket fart på. Darn it. Trodde att jag skulle lyckas. Ja, får jag accelerera igen. Är den på? Oj. Try to accelerate the neutral gear. Ja, jo. Det kanske jag gjorde.
Det här var lite spännande. Nästan lite roligt faktiskt. Okej, så här ska vi... jag trodde att det här skulle bli skitsvårt. Jag åkte fel. Jinxade Berre då. Vi får i backen nu då. Stress. Jag kan väl inte köra rätt över det här. Nej, och den här håller på och kokar. Hur får jag i backen nu igen? Så. Varför skulle jag åka fel? Jag fattade inte GPSen. Åh. Nu har vi förlorat jättemycket tid. Nu kommer vi bli försenade. Skit också. Nu kommer den dyngkoka. Nu skär den. Där får vi slå. Och det rullar inte. Collision with a car. Vad är det för klappträ som är bakom när jag håller på och backar? Jinx party. En Saab, varför måste du stå bakom för? Flytta på dig. Det är fan i att köra in bakom mig nu. Varför får jag inte i backen? Vadå park? Park? För vad babblar de? Reverse, så. Nej, för fan vad vi tabbade oss. Bara för att vi skulle åka lite fel. Nu kommer den. Nu skär den. Alltså, jädra shit, skit, fan. Ja, nej, men vi får faktiskt göra om det där i nästa avsnitt. Jag hoppas på att det går bättre nästa gång. Men ja, det var kul tills jag körde fel. Om ni tyckte om det så glöm att trycka på hela knappen, dela, prenumerera och kika ner i beskrivningen. Det finns lite schysst merch. Så hörs vi faktiskt i nästa video. Glöm även inte att du kan bli medlem för en svår miljö extra. Så hörs vi i nästa video. Tack och hej, lera på steg. Booyah!